13.30 löser konsystemet med additionsmetoden. Så Jag, jag ska använda Pure Anna eh, Elimination. Så jag löser dem båda med additionsmetoden. Eh, jag börjar med A. Så har vi 2 X. Är 3 med eller Y. lika med 31. Det är lika med där. Och den andra. 5 X minus Y är lika med ett. Så om jag multiplicerar den här med uh, 3 eh? så får jag negativt 3 där så har jag 2x igen har jag 2 i eller lika med 31. Multiplicerar in jag så får jag 15x jag med 3 i alltså man negativt 3 i som är och sen produkten är 3. Och där den blir 0, så har vi 17x är lika med 34. Som ni ser, dividera med 17, dividera med 17 så får vi x är lika med 2. Där är nästa. Eh, Andra delen då, vi ska eliminera eller ska vi eh, göra 0x den här gången. Så här har jag 2x, här där med 3 i är lika med 31. Sen vi har 5x, så här med i är lika med 1. Om jag multiplicerar den här med 5 och den här med negativ 2 så får jag 10x. Här med tre I. Femton I, e. förlåt. Femton I. Lika med. Fem och sen femton. E. femtiofem. Okej, okay, 155 och sen vi har negativ 10x minus, det blir positivt ja. 2y är lika med negativ 2 den här gången. Så har vi 17 i lika med 153. Dividerar vi med 17, dividerar vi med 17 så y är lika med 153 divideras med 17. Då får vi 9. Så lösningen för den här, i A då, lösningen, X är lika med 2, så Y är lika med 9. Ska vi fortsätta med B. Uh, B ser jag här, så har jag A, 2b minus 3 är lika med 0. Sen vi har 7a plus 2b är 3b. Mm -hmm. 3b minus 10 är lika med 0. Så, om jag vill eliminera a så multiplicerar jag den här med negativ 7 så so får jag negativ 7A. Minus 14B, minus uh, no plus 21 blir positiv istället. Negativ och negativ blir positiv. Och Sen vi har 7A, där har vi med 3B, som sagt där. Och Sen sätter vi här nummer 10. Den är noll. Så har vi bara negativ 11. Och där har vi 11b. Och där har vi med den 11 eller med 0. Så där har vi 11 till båda. Så att det här blir 0. Så vi har negativ 11b. Eller likadan 0. Vi där har vi med negativ 11. Negativ 11. Så får vi b. B är lika med 1. Om jag skriver här då, A och B, B är lika med 1. Den här gången vill jag eliminera istället. 2B minus 3 är lika med 0. Eh, 7A plus 3B minus 10 är lika med 0. Jag vill eliminera den här gången. B så so, jag, jag ska multiplicera det med 3 och den här med negativ 2. Så att jag får 3A plus 6B minus 9 är lika med 0. Och den andra får vi negativ 14A och sen negativ 6B och sen positiv 10 är lika med 0. Den här blir noll nu. Har vi negativ 11a? Nej. 3a, 6b, 9. Den här blir 20, förlåt. Den här är 20. Positiv 20. Eh, nu. Nu kanske. är lika med positiv. Den här blir positiv 11. Jag lika med noll. Negativ 11, negativ 11 till båda led. Så att den här blir 0. Så vi har negativ 11a eller lika med negativ 11. Dividerar med negativ 11. Negativ 11, 11. Så får vi också a eller lika med 1. Där. Eller lika, lika med 1.